Nu har jag försökt spela in det här introt hur länge som helst, i typ 20 minuter, och det blir inte bra. Vad jag än säger så låter jag ju helt jävla hjärndöd. Men hej i alla fall, och välkommen tillbaka. Jag har saknat er. Jag ska göra en lång historia kort, och det är att jag köpte en ny kamera. Woohoo! Ja, med den här nya kameran har det tillkommit lite olika tekniska problem, för att jag är så dålig på teknik och så lika min dator och allt sånt där, så att jag har varit bara mestadels arg under de här typ 3 senaste veckorna med min nya kamera, så att ingenting har funkat. Och jag har försökt logga, jag har gjort videos där jag har sminkat mig och så här, ja, massa roliga grejer som jag har tyckt att, jo, men jag har sett fram emot att få lägga upp det på YouTube, för jag har blivit rätt nöjd med kvaliteten på filmen och sånt där. Men ja, vi säger att vissa andra saker inte håller standard, och det har krånglat och det har blivit dåligt, och ja, så jag har varit svinsur. Men jag hoppas att den tiden är över och att det inte ska krångla mer, för att jag är så less på att det ska krångla. Alltså, jag blir skitsur när saker och ting inte funkar som de ska göra. Jag tappar tålamodet direkt. Men nog om det där, det är bara teknik och det är inte jätteviktigt, men det är klart man blir sur när saker och ting inte funkar. Men ja, jag ska försöka släppa det nu. Men hur mår ni då? Det var ju som ett tag sedan vi sågs. Jag mår skitbra, jag har bara blivit lite förkyld. Och varför jag startar en vlogg idag är för att det är inte vilken dag som helst, utan det är torsdag. Nej, jag skojar bara. Jag är ledig idag och jag ska faktiskt till frisören, för att mitt hår är inte nice just nu. Vi ska se om vi får det på bild. Jag har ju färgat, eller Johnny, min kompis Johnny, har vi ju färgat ombre heter det. Eller utväxt, vi brukar alltid färga utväxt på mig, för jag tycker att det är snyggt att man är blond och har lite utväxt. Men nu har mitt hår vuxit en hel del, och jag har ju färgat på min vanliga utväxt, tror jag, 2 eller 3 gånger. Men nu ser det ut så här. Och det är inte så snyggt. Och jag vill jättegärna bli ljus till sommaren, för jag känner att jag är lite för mörk just nu. Jag är ändå ljus på längderna, men det är som att jag har övertagit det mörka. Och ja, klippar det och bara får det lite allmänt fräscht. Det ska bli jätteskönt. Senast jag var hos frisören då, det var i november. Hur många månader det är? November, december, ja, februari, mars, april. 5 månader, nästan ett halvår sedan. Och det är klart att det har ju vuxit som sätan. Men ja, jag vill bara bli blond. Känna mig blondie. Det är det vad jag ska göra idag. Gå till frisören och bara må. Och bli ompysslad av Johnny sen. Men det här kan jag visa. Det här är ju kul. Någon gång i livet lärde jag bli tillfälle för hus. Och jag vet inte, jag och Jimmy funderar på att vi ska köpa ett helt nytt hus. Så har vi fått en katalog från Eksjöhus. De har jättefina hus. Men de har ju som sån här standard. Här har de ett fint hus. Mellangården, nej! Nej, det där blir inte. Men de har ju alla möjliga hus. Se det här, tallbacken. Det var fint. Men ja, de har typ alla olika möjliga sorters hus. Och hus! Och vi har typ beställt hem. Ja, vi har beställt hem från Älvsbyhus. Har vi beställt mer från, men vi har säkert 5-6 kataloger hemma med hus. Så kan man titta och känna sig för, och jag vet, nu i helgen ska det vara visningar här för Eksjöhus, både i Umeå och Skellefteå, på några husmodeller de har. Men jag jobbar, så vi kan inte få titta. För jag kände, även om det inte är relevant för husbygge just nu, så vill man ju ändå, ja men, börja prata om det och känna hur, ja men känna sig för. Vi har ju kommit fram till det typ ganska, vi är ganska eniga om det, att vi inte ska köpa ett färdigt hus, utan vi köper en mark och så köper vi ett nybyggt hus som man får upprenoverat liksom från grunden. Och då tänker jag, det känns ändå rätt bra, för då får man ju ändå det, hur då får man det som man vill ha det. Det är så jag ska säga.
Men nu tror jag att jag ska ta och städa här för att det ser ut som en jävla anushög alltihopa här inne. Så vi ses. Ciao! Vad tycker ni om min frisyr? Sjukt snygg, va? Så här ser jag ut när jag sätter på det. Ser för jävligt ut. Men det är för att jag har haft snaggat här. Så man får ju skylla sig själv helt enkelt. Time for some dinner prep. Vi kör ICA Basic kycklingfilé för att bli fattiga i det här hushållet. Det är en bra lösning. Det är väl kanske inte världens bästa kött, men det blir bra. Kostar inte så mycket. Då tar man en djupfryst kyckling. Jag har ingen sax, så jag tar en kniv. Prova inte det här hemma. Skär hål på kycklingen och det är viktigt att tvätta kniven, annars blir det salmonella på den. Ta kycklingen. Lägg den på plåten. Tar vi lite italiano, ica, ecco, olivolja. Oj. Salt. Och peppar. Så. Simple is that. En enkel kyckling. Skjuts in i ugn. Då har jag nyss satt igång ugnen så den är inte varm. Men på ungefär 50 minuter är kycklingen klar. Och typ så här tillagar jag all kyckling för att det är smidigt, det går fort och man behöver inte tina kycklingen för att den ska bli tillagad. Det är ett tips till alla hemmakockar där hemma. Kör hårt. Så, då var kycklingen klar. Och kycklingen ska åka ner i den här soppan som är gjord på... Den är gjord på majs och det kanske låter lite tokigt, men den är svingod faktiskt. Så då har man det där, helt lite grillad kyckling i, så krossar man nacho chips på. Den är svingod, den går skitsnabbt att göra och det är världens bästa soppa. Så tips till er. Kan skriva ner ett litet recept i beskrivningen om ni är intresserade av den här soppan, för den är så god! Det här är slutresultatet. Okej, middagen är äten och nu ska jag till frisören. Yay! Och kolla min nya jacka. Den är från Big Book. Fruit. Hej Jonna! Hej! Vad gör vi idag? Hej! Hej! Tjena! Tjena! Det blir dokumentär idag, ja. Nu ska vi köra blont. Blondering. Ja. Blanda blondering. Ja. Och nu ska vi köra en stark blondering. Ja. Nu ska vi jävla blekare. Rekommenderas inte hemma. Nej. För hemmabruk. Bara här. För då vet man. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. Uppbleka lite. Kan jag få en pensel? Hur det här? Vilken vill du ha? Jag spelar ingen roll, jag ska bara peta lite grann. Going blonde. Nej, men nu ska vi. Nu kör vi. Ja. Jävlar, nu. Och jag brukar säga det här. Det här är ju ett projekt. Få bort det där mörka. Ja. Jag brukar säga så här. Nu jävlar ska det gå. Ja. Och då brukar det gå. Så där, nu är folieslingorna klara och vi ska sitta lite i värmen stund så att de blir gojsiga och omojsiga och klara lite snabbare. Så jag ska ta och fika lite grann nu. John har bjudit på te och kaka, yay! Så får vi se resultatet om en liten stund. Jag tog med mig en extra matlåda till Jonna, för jag vet att hon inte ätit middag på torsdagen och jobbar så här sent. Men vad tyckte du om soppan? Var skitgod. Gick han äta? Ja, det var jättesnällt. Hur ser håret ut då? Ja, det var orange. Lite. Är det orange? Kolla här. Oh my fucking god. Det blir skitbra. Nya trender, brandgult. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Nej, kanske, ja. Ja, det kommer bli bra, det är så man ska säga till håren. Det kommer bli jävligt bra. Får det gråa? Ja, det är. Fast Bertil, vi är inte grått, det såg gråare ut.
kanske blir bättre sen. Grått och orange, här är orange. Orange och grått är bra kombo. Falesången är orange. Oj, shit. Jag har sådana här visa och klara de här. Vad är de? Was my first and last mistake.